Hej hej! Och välkomna till GTA! Nej, men god dag som... Hur kom du dit? Ja, det kan man lura på. Låt oss visa vart vi var någonstans. Låt dem oss visa 100% att vi inte klarar det nu bara för det. Nej, det är givet. Det går det bara en gång. Ja, och det är när man inte spelar in. Ja. Är du redo? Jag är redo, jag står på samma ställe. Kör nu då! Jag kör! Jamen. Usch, det känns som jag kommer för långt ut igen. Och... Nej! Ja, det gick det inte bara för det! Ja, vi skulle försöka att få upp mig på taket där och det gick faktiskt ganska bra. Det gjorde det. Vi har knockat bort alla grejerna på din bil där. Det är en Formel 1-bil för de som inte såg det. Den ser lite udda ut nu när... Allt är borta. Ja, när allting är borta. Ja, ska vi testa igen då? Ja. Är du redo? Nej, inte än. Du måste stå still där borta på rätt ställe. Ja. Ja, är du... Ja. Är du redo? Ja. Kör! Ja! Yeah! Yeah då! Yeah då! Nu då? Nu! Oh, jäklar! Åh! Mamma! Mamma! Satfläsk vad du flög! Alltså, jag var så högt uppe där alltså. Har det med att göra hur du träffar kanske? Ja, och jag tror att det har lite med att göra när jag boostar också. Så att jag har lite av boosten kvar precis när jag möter dig. Ah. För förra försöket så hade jag boostat lite tidigt och då hade jag ingen boost kvar och nu så boostar jag ganska sent. Okej, okay. Men ska vi kan sticka och laga bilen och se ifall det gör någon skillnad. Ah, så kan vi hoppa på saker på andra saker för det lär ju inte behöva flygplatsen. Var ska du? Svar nej, jag ska ut. Okej. Okay. Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Kan man inte komma ut här? Nej, då får du åka runt på sidan där flygplanen brukar spåna. De små. Ja, där borta, ja. Då kan jag också passa på att laga, för den här börjar bli lite... Lite söndrig. Lite vad? Jag har lagat den här för 20 000 redan. Det har du gjort faktiskt. Den är väldigt dyr att laga den här bilen. Jag tänker säkrast att laga den. Man borde ha en, som man har motorcykelklubb så borde man ha en bilklubb faktiskt. Ja, why not? Det här var 8,5 igen för att laga den. Det har bara ingen fattig. Nej, inte direkt. Ska vi se vad den här kostar då? ProGen PR4. PR4. Kostar... Vart har vi ens? Vart är det optionet? Upp till vänster. No. Up to the left, to the left. Skynda dig att komma ut här nu. Vad ska det vara då? Cell eller? Ja. Nej men alltså jag får... Jaha, den är redan lagad. Ja. Nej men det kostar inte någonting att laga. Nej, vad bra. Man bara åker rätt in och så kostar det inte ett skit. Nej, skitnice. Nu var du för långsam. Kom. Vad händer då? Nej, det blev för mörkt. Jaha. Ja. Du, om jag står längst bort på vägen här. Ja. Så kan jag skicka ut dig i vatten. Nej, men du. Den går jag inte med på. Nej, vad tråkigt. Ja, vänta, men vi du... borde kunna hoppa över ån, tänkte jag. Nej. Nja, det är rätt långt. Däremot så kanske du kan hoppa upp på den här. Om du åker därifrån där du är nu, åt det här hållet. Ja, på arenan. Ja, kanske. Aha. Om vi får en sån där riktigt bra hopp. Ja. Och sen att jag inte är för långt bort såklart. Exakt på en sån sak. Ugh, stolpe. Det är ju lite bilar och så här. Ja, men det får vi ta bara. Försök åka i mitten. Ja, ska jag köra nu eller? Ja, kör du. Yeah boy, kommer. Ja. Där var du redan, ja. Oj. Oj, vad det lossnade delar. Vad jag inte alls kom högt. Hade du boostat där? Ja. Okej, okay, ja. Jag kom inte högt alls den här rundan. Nej, jag såg det. Prova igen. Jag hade ju ingen fart för jag kan liksom inte, jag kan inte åka så långt här. Eftersom den redan är en bit bort. Nej, du kan ju åka från sidledes. Ja, jo.
Jo. Men ja, den är ju inte skitbra i kurvorna här. Så. Ja, kör direkt du. Det är inte, ja. Det är ju trafik hela tiden. Men... jag kör dir. Nu är jag på väg. Ja. Och jäklar. Kom se. Hosta! Där fick du ett högt hopp istället. Ja, fick jag ett högt hopp. Nu är jag uppe på vägen här uppe. Ja, men då kom jag dit. Men jag kom inte ens i närheten av... Nej, jag tror att jag hade... att jag får för lite fart där, tror jag. Det var länge sedan vi körde och hoppade med Hakuchos på specifikt utvalda ställen. Ja, det var det. Skulle vi kunna göra någon gång inom en snar framtid. Faktiskt. Har vi mer för bra... Det är ju gött med goda vägar. Yes. Den där bron här. Från en väg till en annan kanske? Alltså... Men den här bron. Ja. Vad säger vi om den? Den här bron. Fan att du inte landar på tåget. På det taket? Sjukt. På tåget. Ja, på tåget. Det hade varit sjukt. Ja. Jaha, det var... Oj, du. Ryker alltså. Du? Nej. Nej. Nej, okay. Inte mer än vanligt. Nej, vad bra. Ja. Den här vägen är också väldans rak. Måste jag ju påstå. Här är det ju väldigt rakt. Den här kan vi ta. Ja. Yeah. Och så åker du hit. Oh my god. Låt dem oss. Vad dumt. Ja. För jag tror jag måste ha rätt bra fart i alla fall. Annars blir det mest som att du bara kör på en liten ramp. Ja. I think. Jag kör. Oha. På min vänstra sida. Jag kör på mitten. Ja, okej. Okay. Fan, bilen. Åh nej! Oh jälar, vad högt jag hade flygit om inte jag hade träffat den där... Rätt i telefonstölpe. Jajamän. Ja. Nästa ställe. Jag hade flygit väl... Nej, vi testar igen. Jaha. Okej, okay, två försök max. Sen ger jag upp på det stället. Ja, men det här... Jag tror att det är nice. Okay. Du kör igen. Ja. Du kör väldigt konstigt, ser det ut som. Ja, det blir den här nu. Kolas hej! Du var väldigt högt upp där. Ja, jag var väldigt högt upp och jag landade typ nere i den här... Här nere skulle man kunna hoppa upp på kanske någon bro eller någonting. Åk dit bort. Ja. Ja, här nere. Nej, inte det hållet. Nej. Jag vill hoppa upp på den stora bron där. Ja, okej. Nej. Au! Ja, men då kan man ju ha hur mycket fart som helst ju. Aj, då åker jag skit långt bort, för den här tar ju en bit på sig att accelerera. Dåligt. Det är ju broar överallt här, du kanske träffar någon av dem. Accelerera! Det tar lång tid att accelerera! Accelerera! Jag får en nitron. Så, nu kör jag. 1, 2, 3. Nu har jag kört. 3, 4, 5. Ja. Let's go! Ja, du borde få ett hyfsat hopp i alla fall. Och där kommer du bli rätt upp i bron nu. Ja! Jag hoppar över bron! Jag hoppar över rätt ner i vattnet. Förbannat också. Du, det var ju inte lite heller. Fan, jag kommer inte upp i vattnet. Vänta, I fix, I can do this. Den är förstörd. I can do this. Den... Hej, det funkar inte med din kropp. Den är förstörd. Din kropp fungerade inte. Jag måste ringa till mor. Ja, ring mor din. Mors mutual. Det är bara en i din gubbebil, va? Ja, nej. Nej. No. Upp på vägen. Vägen? Vilken väg? Vi kan vilken ta... väg som helst. Vi kan... Vänta nu. Närmast. Ja, då tar vi här då. Här kan man åka, det vet jag. Här har jag åkt massor med gånger. In i den väggen. Snyggt där. Tack! Oj. Kolla här, vet du. Så där, ja. Bra, värsta. Där. Stopp! Stopp, nej. Stopp! Ja, lite dåliga bromsar. Och reaktionsförmåga. Det med. Så där. Nu ringer jag till mors lilla Olle. Ja. Nej, vad säger jag? Mr. Mechaniker.
Mr. Mechanic her. Mr. Mechanic her. Jag börnar lite här så länge. Ja, det ser bra ut. Det är coolt. Looking good, man. Looking good. Det går ju. Jag har ju inte bulletproof på den här. Så att det, vi kan ju sänka den här ännu mer. Men då tror jag inte att jag kan köra riktigt. Nej. Jag ska se vart... där borta. Ja. Takes it. I will takes it. Hur visste jag det där? Jag bara visste det där. Jag behövde inte ens... Jag var därför jag började springa åt sidled. Jag såg det. Här! Ja, men här! Här! Om du åker bak lite där du är redan. Ja, jag ska bara se om jag kan... vända. Bli av med lite delar. Ja. Ah. Ja, men skit i det. De lossnar nog ändå. Ja. Har en känsla av. Vart skulle jag åka, sa du? Hej! Bortåt! Bak! Kör du! Nej! Okej. Okay. Då åker jag tillbaka igen. Ja, kör bakåt. Det här krävs en redig ansats. Jajamän. Ja, men där någonstans kan jag tänka mig bli bra. Ja, ett, två, tre. Kör! Ett, två, tre. Ja, ja, jag träffar en bil här. Ja, mitten. Oj, nej. Man. Coming! Ja, nej, det här var alldeles för långt fram. Jag hoppar över hela bron, båda broarna, eller ja, ena bron, eller båda bron, ena bron. Det är en dubbelbro egentligen. Men. Fasse, vad högt du flög där. Men jajamän. Jag hade velat träffat mycket längre, mycket, jag hade velat mötits typ här, hade jag velat mötits. Det jag kan vi inte ta den silvriga hunden? Det, hoppa över den. Om du kör härifrån. It's nothing. Okej. Okay. Vilken av alla vägar är du på ens en gång? Den lilla. Ja, där. Och möter mig när jag kommer att... Om du åker ner så möter du mig typ när jag svänger av här. Bam! Ska jag åka härifrån menar du? Ja, precis. Och så ska jag åka upp och... Och så kör du liksom ner där i... Ja. I V-et där. Och så när jag, precis när jag svänger av så ska jag möta dig. Herregud. Ja... Ja. Säg till. Kör! Ja. Nu ser hur det här går. Ja, man. Det är lite oklart vart du vill och så, men... Ja, du kom alldeles för sent. Åh, fy fan vad jag flippade där istället. Ja, du flög inte högt överhuvudtaget. Nej, jag bara flög rätt framåt. Där, däremot. Där, åh, herregud, eller? Vadå, vatten är ett bättre hopp? Alltså, jag är så högt upp. Nu landar jag. Jaha! Damn! Ja. Men jag tror man måste träffa liksom helt rätt på den här bilen för att flyga så där jätteoptimalt. Förmodligen. Jag åker bort en bit till. Ja, träffades vi för tidigt eller för sent? För sent. För sent. Ja, men då väntar jag lite med att köra. Nej, tvärtom. Kör. Ja, då kör jag nu då. Ja. Då träffades vi alltså för tidigt. Nej, för sent. Ja, men alltså för sent i tid. Nu är vi för sena igen. Vad fan blev du av? Shit, jag är uppe i luften, jo. Jag ser det. Där är du! Dra mig i gabage. Alltså, man borde kunna hoppa upp. Som det här huset till exempel, borde vi lätt kunna hoppa upp på utan problem. Det som jag framför mig nu. Aha, ja, alltså, ja. Det här huset. Ja, jo. För där hoppar du fan nästan rätt upp. Jajamän. Men och... Oh, jäkla vad allt lossna. Ja. Precis varenda del. Nu är allt borta. Japp. Det där var sjukt. Jag åker hit bort. Ja, gör det. Jag tror att jag ska testa att stå still här en gång faktiskt. Ja. Se hur det funkar. Då får du köra fram lite tror jag, för det var lite för... Jag står längst bort till höger. Ja. Ja, nu kan du köra. Go for it. What? Åh, nej! Jag flög också nästan upp på huset där. Åh, nej. Det var very close fågelbajs. Jag testar en gång till. Very close fågelbajs. Ja, very nice fågelbajs. Ja, jag tror att det var för att det lutar här. Jag ställer mig nedanför lutningen. Ja. Så. För att den funkar inte optimalt annars. Optimalt. Är du redo? Ja, jag tror inte du behöver köra sjukt fort faktiskt. Nej, då tar vi.
Nu kommer det bilar här i vägen. Yeah boy! Han körde förbi, det är lugnt, det är lugnt. Nej! Åh! Nailed it! Det var... Ja, fast shit vad... Jag undrar om du måste bara komma och möta med liten fart typ, ja. Så att det är någon sorts... Så att jag inte står helt still, ja. Ja. Ja, samma ställe igen då. Ja, så säger jag till när du kan börja köra. Ja. Holy shit! När jag är uppe på Storbron så kan du börja köra. Storbron? Brun. Ja, jag kör typ... Jaha, det var okej. Okay. Ja, men jag kör sakta. Långsamt, långsamt. Ja, typ där! Oh! Typ där! Åh! Oh! Nära! Ja, det där var sinnessjukt. Så här jag långsamt kör jag. Ja, det räcker. Ja, det är tydligt då. En gång till. Ja. Här var roligt. Så. Det här är ju next level av stunting. Nu kör jag! Ja, kör! I'm going now. Boostar du också, eller? Ja. Här är jag. Oh, jäklar vad du körde över mitt däck bara. Ja, inte på min skärmklock. Jaha, nej. Du var väldigt ut på sidan. Kan vi dra en? Ja, okej. Okay, en till då. Okej. Okay, och sen tar vi ett storhopp, tycker jag. Ja. Ett wedigt storhopp. Så jävla mycket bilar här. Ja, det var väldigt mycket trafik här. Ja, kör! Ja. Och gud vad bilar det är här nu. Åh, gud vad bilar det är. Fan! Ja, stora hopp då. Helvetes jävla bilar! Du, vi tar motorvägen här nere. Okej. Okay. För det här, ja visst det är mycket trafik med, men det är ganska brett här. Om du åker bakåt nu. Det, åt andra håll alltså. Däråt. Fy fan, vilket tvärnit! Ja. Tvärnit! Här är ju riktigt bra. Och superduper platt! Ja, jag kör. Jag stänger. Ja, jag vänder här. I'm vending. Och sen kör jag i mitten. Ja. Har du kört? Ja. Ja, okej. Okay. Mitt hop. Let's go! Let's go! Håll koll på minimappen! Hopp! Var smart! Ja. Bara ett tips. Tänk smart. Och där du, jag ser fasen också vad mörkt det var mot himlen. Hjälp, mamma, hjälp! Det är helt sjukt ju. Ja, det är rätt absurt faktiskt. Jag kommer så jäkla högt upp alltså. Det är tajmingen på vad, liksom, när du boostar och vart du träffar när du boostar. Vart du träffar på mig. Hallå. Ja, hallå, hej. Det var Trulop. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras nästa gång.